Och Akademikerförbundet SSR har som särskild, jag skulle säga att vi är alltid närvarande. Jag heter Maria Fladvad och jobbar som professionsombudsman på Akademikerförbundet SSR. Vi är med på HR-dagarna för att vi vill lyfta yrkesfrågor och professionsfrågor för våra medlemmar som ju är yrkesverksamma, personalvetare eller HR-medarbetare. Vi vill också lyfta akademisk utbildning och det gör ju också Sveriges HR-förening bland annat med Fråga forskarpodden som där vi är med och sponsrar faktiskt från dag ett, vilket känns väldigt roligt. HR-dagarna är ett otroligt viktigt forum för branschen om man kan säga så. Det är för HR med HR och där vill vi också vara som förbund. HR är det som gör att en organisation blir livskraftig och klarar sig i framtiden. Det är en framtidsfråga, det är en innovationsfråga. Vi möter en oviss omvärld och i detta så har vi alla våra medarbetare och människor som jobbar i företag, organisationer, kommuner och i statlig sektor. Och där måste HR vara med. Vi har en digitalisering också som HR bör vara med och liksom driva så att det också blir en digitalisering som passar de som jobbar. Här krokar vi arm. Och vi fyller precis 60 år, HR-föreningen är ju precis 100 år och tillsammans så gör vi skillnad.